Hej Tobbe här, 12 september och vi tar en titt på S&P 500. Vi fick ju det här nedstället för ett par dagar sedan, ner för att testa av 20 dagars glidande medelvärde. Och sen öppnade då onsdagen neråt. Köparna kom tillbaks våren 1983 och fick till en stängning ovanför den här tidigare utbrottsnivån vid 1991, vilket jag ser som väldigt positivt som jag påtalade igår. Igår öppnade också neråt till 86 var det jag. Och sen vände det upp och stängde även igår över onsdagens högsta. Så där ser jag också som positivt. Men vi ska inte dra några större växlar riktigt ännu. För så länge indexet befinner sig i den här i det här området lite skvalp i området. Vi har fått en säljsignal i MacD. Det ska vi också hålla koll på här. Det är viktigt. Att jag brukar ju över som ni vet i 60 minuters och titta i vad som händer där och då kan vi kan vi se här att vi har någon form av Rounded Top. Så här bevakar vi den här nivån precis där vi är nu. så är det en ganska viktig nivå faktiskt om det ska skjuta upp över ta sig upp mot all time high igen. Eller om vi får en ny eh, lägre botten här borta. Spännande läge. Eh, jag är trots allt svagt positiv på kort sikt.